Och så har jag rullat ut från hemmahamnen och packat in bilen med diverse godsaker, kaffe, fiskedrag i överflöd som vanligt och ett glatt humör. Och nu ska jag åka och hämta Daniel och så ska vi ut på sjön idag. Ska jag backa in här bara till Daniel. Ja, nej men vi har ju testat att fiska en gång tidigare i år. Det blev inte sådär jättebra. Jag fick en på 3,5 kilo, men det var väl det enda egentligen vi kunde skryta med. Så vi hoppas på bättre tur idag. Vi ska testa både lite abborre och gädda. Får vi se. Ja, det ser ut som ett mindre gomleslag. Oj, helvete gör jag. Ja, det gick bra. Det är bara fiskeprylar sig. Ja, det går att köpa nytt. Ja, det har jag redan gjort. Jag har nytt gäddsätt och nytt abborrsätt hemma. Jaså? Ja. Har du med dig det idag eller? Nej, det är det gamla. Hur fan kan du gå och köpa... Alltså, du är ett unikum. Hur kan du gå och köpa nya grejer och inte använda dem? Ska du suga på dem då tills bättre... varmare väder eller... Ja. Nej, jag har testat. Abborrsättet har jag inte testat. Men för det var sånt där så att när jag kom hem och satte ihop det sen så hade det spruckit i keramiken upp i spötoppen så det skar linan hela tiden. Och det har tagit sen faktiskt, jag köpte det i Växjö sen förra sommaren till nu att jag har fått ett par spötoppar så jag kan byta hemma spööglor, toppöglor. Ja, ett jävla besvär, det har inte funkat bra med det. Men ja. Men hade du köpt gäddsätt också? Nej, spö bara. Vad var det för spö då? Det är ett 13 Fishing som ligger på 2,5 som de hade någon sån här kampanj. De hade 70% på det. Åh jädrar. På Fiskauto. Så jag tänkte, fan det är ju inga pengar. Det var ju någonting på 600 spänn. Jag köper ju det. För det är lite annan karaktär. Det här är det här lite mer tjockspöet. Det andra är det här lite mer smala grafitspöet. Fast det har lite högre vikt och det går upp till 130 eller något så andra. Så jag tänkte, men jag tar det så sätter jag det på 300-rullen. Det blir bra. Så då köpte jag det. Kul. Och så tänkte jag att då har jag 3 spön. Det blir för mycket igen. Så då sålde jag det här gamla blågula och vad heter den? Nej, inte det blågula utan AGS-spöet. Daiwa och den blåa rullen som du har. Ja. Sålde du den? Ja. Så då sålde jag det. Och så köpte jag det spöet och så fick jag lite pengar över. Så köpte jag en butter istället. Jag skulle vilja ha den rullen fast inte att den är så jävla... Den är 7-1 va? 7-3 tror jag. 7-1. Ja, vad den nu heter. Men den är för snabb. Den är för snabb för mig. Ja, men det kan man ju bestämma själv. Nej. Jo. Nej, inte när man har stress i kroppen. Då är det bättre att man får... Det kanske är bra där. Nej. Sugen på. Alltså jag är lite sugen på Sandsjön där. Du vet, i mitten där är ju som en bassäng med vass runt hela vägen. Ja. Tror du inte att de står där inne i dem? Där, vet du att där genom alla år har vi bara fått en enda gädda där inne. Där fick vi på trolling när vi åkte igenom bara. Ja. Och vi har trollat ett och annat varv på andra sidan. Alltså... Sandsjön är jävligt svårfiskad. Ja. Men jag sa så undrar jag, men är det bra? Nej, det är jävligt svårfiskat. Men det är fan en av de vackraste sjöarna. Ja, det är fint. Vi har här att åka och det kan de ända. Så det är så jävla kul bara att vara där. Ja. Men det är jävligt svårt att få fisk. Bästa fisket vi har haft någonsin. Där är ju egentligen på 2 platser. Det är ju när vi kommer, dels när vi kommer över när vi har åkt från fängen. Ja, den första bubblan där bara.
Och sen när man har åkt igenom den så kommer man ut till nästa där det delar upp sig, blir sån här långsmal ö. Ja. Så går det nedåt och så är det en vassrugg i och så går det lite. Där har det ju varit bra med. När det blåste riktigt mycket en gång så fick vi mycket gäddare, kommer du ihåg det? Ja. Det var rätt tjurigt. Ja, vi fick 7 stycken tror jag där. På samma liksom runt vassruggen. Och så går det lite vik in som jag tänker nu på våren, tror jag de är superbra in där. Ja. Så fick vi in där ett par, 3 stycken. De var sådana som man såg då och när det nappar och sådär. Och så runt den vassruggen. Så Ska vi sjösätta i Sandsjön eller ska vi åka ner till Hook och köra direkt till fängelse? Vad tycker du? Det spelar egentligen ingen roll va? Nej, det får ju du vad du tycker är bäst. Alltså jag tänker om vi ändå ska... Det är ju mycket vatten så det borde inte vara några problem att ta sig igenom den biten idag. Nej, det borde inte vara. Så att då kommer man ju till de hotspotten direkt och börjar där. Och sen kan man egentligen köra på lite bort. Vi behöver inte ligga och nöta på de andra sen utan åker vi bort till den här ön och till kanalen. Och vi har ju också haft bra där den här kanalen när vi kommer längre ner och genom själva stora Sandsjön-ytan. Så kommer vi ner till själva kanalen, en massa vassar. Där var vi också inne en gång, det finns en liten sjö in, en mycket mindre. Men då går ju kanalen igenom innan man kommer upp till den som bara är rund vass. För när den går ut sen med efter kanalen, den här runda med vass som du menar. Sen kommer ju kanalen igen och sen är det som ett L innan den går ut den här lilla sjön med sommarstugorna. Det är L-et där med, där har vi också haft lite gädda. Just det. Sen skulle jag vilja testa, kom då det jag fick på min Peto var det väl, den här lilla trånga kanalen in till den här sista, det är liksom som en ytterligare liten sjö. Ja, men det är ju när du kommer ända fram till vägen där det bara är grundområden. Ja. Där inne, det är ju mysigt. Det kan vara, inte annat. den här tiden på året så kan det ju vara, om de har gått och ställt sig där så kan de ju stå där. Problemet med den är ju att det är ju ett strömområde så jag tror inte att det är varmt i vattnet där. Nej, kanske inte. Men jag tänker i den lilla sjön där innanför. Har vi varit i hela den sjön eller var vi inte bara halvvägs? Nej, vi var ända inne vid själva grundet utanför sommarstugorna. Och så bort. Vi har ju varit, det är ju den sjön vid sommarstugorna som vi åker igenom innan vi kommer till grundflakeområdet. Okay. Men där blev det ju jättegrunt i bortre änden. Det har vi också fått göra. Där filmade du mig med den där gamle mannen som knappt kan ta upp sin fisk själv. För 5-6 år sedan. Så där har vi också fått. Så att, men där är ju, vad som har varit där är ju att vi har fiskat abborre framför sommarstugorna där du vet. Så ligger det ju ett grund där ute. Så jag hittade det. Det körde vi mycket med sådana här småspinnar. Ja, med där fick vi ju abborre. Ja, där är ju kul också. Så där har vi haft abborrfiske vid den. Ja, men det finns... Bara för att testa nu om det är någon abborre, då har vi ju den där. Ja. Nej, men det blir kul. Bara en dag på sjön känns gött. Ja. Absolut. Det som händer i bilen nu det är att Daniel försöker att fixa fiskekort på iFiske. iFiske är ju en väldigt bra tjänst, väldigt enkel och bra tjänst. Så tack iFiske för allt du har gjort till svenskt fiske. Men Daniel är inte så kompatibel med, och det var dina ord, med elektronik, ny teknik. Om vi nu kallar mobiltelefon ny teknik. Men för mig. It's in the eye of the beholder som det så fint heter. Så han försöker lägga in det nu och det har varit några svordomar. Men jag tänkte jag sätter inte på kameran för nu har du börjat lugna ner dig lite. Ja, men nu har kommit ett steg till. Så nu är 2 fiskekort inköpta. Och nu sätter vi 10 kronor till fiskevård också, eller hur? Det tycker jag vi gör. Blir medlem i Sportfiskarna är vi ju redan så det behöver vi inte köra. Nej, här har vi fiskeplatsen. Eller iläggningsplatsen. Ser ut så här. Och där har de fått upp en sån här fin skylt. Det fick vi till våran fiskeförening också. Töm, tvätta, torka. Det är viktigt när man har, som vi, när man båt ut och in, att man inte sprider massa skit. Titta här, nu har kommit till Swish också här, så nu jävlar är det på väg. Jag har suttit här i 20 minuter. Nej, det har du inte. Nej, nu ska vi inte överdriva. 10 max. Ja. Så, då är vi där. iFiske Jighead AB, det är säkert rätt. Tänk när du går och lägger dig ikväll. Så kan du tänka så här. Ja, fisket var ju skit. Vi fick ingenting. Men jag löste i alla fall att köpa fiskekort. Ja.
är det så mycket bilar här med. Och då kommer du stärka dig med ditt självförtroende. Vill du ha den i bilen eller ska vi lägga den här någonstans? Lägga den där borta då. Så han har ställt sig precis i mitten här, va, eller? Lägger de under bara. Ja, nej. Ja, då blir det. Perfekt. Det är jättebra. Lite mer över nu, utan rakt ut bara. Jättekraft. Det här var det bästa investeringen. Ja, du byggde på det, ja. Jag gick och balanserade innan var i min höjd. Kommer du ihåg det? Då. Skitar vi ner. Bara och skakade. Så fick jag en gädda. Den enda jag fick. Det var. Jag försökte knuffa iväg men den går på grunden. Jag kliver över med min vikt där tyvärr, så jag får komma bakåt så får vi... Har du såna båtshakar? Ja, det har jag. Det ska vara så. Det är gamla människor. Nu petar jag i den här. Motorn ska vara bakåt, nej framåt, va? Nej, det spelar ingen roll nu, men nästa gång ska den vara... Tvärtom, så framåt. Så. Ja. Och så kolla så inte den här sladden tjorvar i sig. Den är så grov. Den här så. Då har vi fått i allt och är på väg. Jag bara funderar var vi ska börja, Daniel. Vi kör över i Sandsjön och så börjar vi direkt. Ja. Första lilla bukten. Det här systemet är ju 2 sjöar med en liten smal kanal emellan som ibland faktiskt inte går att ta sig igenom när det är lågvatten. Men det är det ju inte nu så här på våren, hoppas vi. Om de inte har sänkt vattenståndet i sjön, men det märker vi. Nej, men det ser ut att vara mycket vatten tycker jag när jag tittar längs med vassen och vid stranden, så såg det bra ut. Vi har 4,6 grader i vattnet, så det är inget riktigt badväder. Nej. Alltså 4,6. Men vi är lite lagom upphetsade så vi har nog 38 grader i kroppen. Ja, det har vi nog. Men 4,6 det är riktigt lågt. Det är precis is. Men jag såg lite bilder igår när jag satt och kollade på lite fiskesidor att det börjar filmas lite gäddlek och så nu, så att där det har varit varmt och kanske lite längre söderut så har de nog börjat. Ja. Jag har inte sett eller märkt någonting här i närheten. Det är 7 grader tror jag. Jag vet inte, det är väl inget sån här exakt, men när det ska komma upp mot en 6, 7, 8 grader i vattnet tror jag en sån här temperatur som brukar vara rätt bra. Men det är ju olika. En del leker ju tidigare, så en del leker nästan under isen och en del jag håller på ända fram till slutet av maj, början av juni. Så det är ju stor spridning över hela Sverige kan man säga. Nu när vi ändå har lite tid på oss här, det är ju en ny säsong. Har du hunnit köpa några nya drag eller?
Vi var ju inte på mässan i år, den var i Stockholm. Ja, nej det blev det ju inte. Alltså, jag har med mig något nytt här ut kanske. Vi ska se. Ja. Lite ny svim. Ja, vad säger var de där? Det är ganska många nya svim. Den, ny svim. Men du fiskar ju aldrig med svim. Ja, det är klart. Fast väldigt sällan. Nej. Alltså, ganska sällan. Det är mycket jiggare. Det du fiskar med är ju dem. Ja. Oftast. Och shadtisen. Shadtisen, den är ännu mindre. Den är ju din favorit. Ja. Den kör du. De funkar. Den här fiskar du, om jag 90% av din tid fiskar du med den. Den här är ju för jävla snygg specialfärg på den nya svimmen med. Den finns det både med shad och så är det med tail på med så man kan byta så man får med två olika. Den var fin du. Ja, den är jättesnygg. Och de här var snygga också med lite glitter i. En stor Salmo Slider Lollipop är också ny. Oj. Det ser ut som en leksak. Ja. Som en sån där brio. Ja. De här nya köpte jag förra året så nu har jag 3 olika sådana Pig Shad 23 Tail. Det är väl Tail Junior, något kallar man dem, 23 centimeter. De har varit väldigt intressanta. Olof fick på den och jag har fått på den så att de har funkat jättebra. Kul. Den kanske jag kan få låna sen. Ja, och sen har vi en ny Daiwa-jigg här med. Oj. Som jag inte haft innan. Har du målat tailarna själv eller var de kom någon sådana? Ja, de kom sådana. Och så den här är också ny. Det är Wolf Creek Lures 15 centimeter. Jag gillar ju lite downsize. Ja. Så det är perfekt size för mig. De är ju jättefina. Jag tycker de här små fenorna bak där är så coola på deras. De är jättesnygga. Fin gång på dem. Jättefin gång. Det var det som var lite nytt. Sen är det mycket gammalt naturligtvis. Man har ju en del man tror på. Du, nu närmar vi oss här. Jag tror vi får... Jag måste koncentrera mig lite här för det var väldigt... Ja. Vad det var... Antingen har det blivit äldre eller så har det blivit ännu trängre. Jag har redan svarat på den frågan internt så ni behöver inte... Det var många år sedan vi åkte den här vägen igenom. Men det är ju rätt mycket vatten här. Efter det ni gjorde. Den andra Det var planteringen. så mycket som dog. På den andra planteringen, eller den första. Den söderut eller den österut. Nej, men den som var ute på mossen, den vi gjorde sist. Ja. Den har jag gjort en till på. Den börjar vuxit upp lite nästan. Vuxit ordentligt. Jag tog... Men du ser Oj, ju... kolla stacken häger eller något där borta, ser du det? Vad jäklar. Där är ju ett straffslag rätt in. Nej, för grunt här. Grunt är väl vi vana vid. Ja, men jag tror inte de simmar in riktigt här. Tänk att... Någonting för att hålla... Där ser du hägen nu. Ja. Stora. Fan, din elmotor hade gått sönder, sa du. Ja, helt och hållet. Det var väl en Minkota 55 du köpte? Ja. Jag har funderat lite nu så jag vet vad som har hänt. För det gick jag, brytpinnen gick jag av och jag hade lina förra året och fixade det. För då stannade den. Men då funkade den ju igen, men den har varit konstig och den har varit lite så att den har vibrerat rätt mycket ett tag. Och när de öppnade upp den så har den ju spruckit inuti så att de sa att den måste ju ha... det har gått in vatten och har rostat så att den måste ha gått i hårt någon gång, sa de. För den har blivit skev med då. Ja, sen har jag ju inte, det var ju bara linan. Men sen när jag började tänka tillbaka så en av de allra första gångerna jag var ute med den så var vi i Eksjö, Olof och jag. Och där körde vi utanför en kant där jag trodde det var lugnt, men där har det tidigare legat ett kallbadhus. Och där utanför det jag trodde var sista raden, det stack upp en sån här stenkista som vi drog in i ganska rejäl smäll. Första eller andra gången jag använde motorn. Så frågan är om jag inte redan där fick en smäll som inte var bra. Sen ska man ju passa på att göra så att man ska lämna in den kanske någon gång vartannat år eller något så man kan kolla att den är tätad och så. Så kan de ju gå igenom och se så slipper man att något sånt har hänt. Gör de det på Fiskauto? Ja, så sa de där, bara lämna in så kollar vi liksom för att
Det är ju så lätt gjort. Det kanske kostar ett par hundra eller något, men det kan ju vara värt 200-300 för att få bara att de har kollat igenom den där 20 minuter eller något och se att allt är okej och att den är tät. Så man slipper något sånt, för det är ju så jädra onödigt. Och jag hade glömt bort det och jag hade ingen kunskap om det heller, att det kanske var... Eftersom den fortsatte att fungera, motorn, och den gick ju inte av eller någonting heller. De ska ju inte gå av, jag på säga, så att det var ju bara med att det small till och så stängde man av. Så att jag trodde att allt var okej, men lärdom. Nu rycker det. Nu rycker det. Vad tänker du börja med? Nej, jag börjar med in. Nej, men våga ta något annat än en Shadkis nu. Nej. Menar du det? Ja, men okej, jag gör det då. Utanför komfortboxen här nu en stund. Ja, och så ta något. Ta något av dina nya nu. Ja, jag tar den här Savage Gear. Okej. Eller var den riktad eller vad var det du pillade på? Det? Ja, jag har dubbelriktad. Savage Gear 15. Den är dålig krok. Här vill man inte få möta det. Nu blir det trångt. Här kan ju vara liksom hela vägen ut där nästan. Denna viken har vi ju fått här. Ja, här har vi fått något. Då hade vi de här, då körde vi med de Eastfields, de här jättegröna med illorangea fenor som var någon specialfärg, tror jag, som de hade på Upplev. Köpte jag ju så både du och jag hade. Den färgen fick vi så otroligt bra på, men ja, jag tycker vi kör här. Vi kör nu. Nu kör vi. Ja, första kastet. Ja, nej. Jag hade liksom inte mentalt förberett mig på det här. Alltså jag har inte... Jag får ta den här då. Vilka vassar, vilken miljö. Ja. Grymt fint ju. Synd att det är så svårfiskat här. Ja. Kan man stå och välja miljö och natur hur det skulle se ut, så är det ju så här. Ja. Det finns ju liksom... Ultimat, verkligen. Ja, helt perfekt. Och det finns lite djuphålor och det finns lite grynnor. Vassar, öar, växtlighet. Lite sund där det tränger igenom och lite rörlighet på vattnet ibland. Och... Det är fruktansvärt fint. Vi har haft några, fiskarna har varit rätt bra. Vi har fått typ en 7-8 på en gång. En dag när jag har varit ute. Ofta får vi faktiskt jobba lite med det. Nej. Ja, då kan vi den ta i. Det här går är så fin den här färgen. Så här så läcker. Ja. Suveränt fint. Vad kan gå fel? Det ska bara smälla. Det kan gå fel på så jävla många sätt när man fiskar. Det är det som är problemet. Ja. Man kan inte ens föreställa sig. Har du läst några bra böcker på sistone då, Johan? Jag har faktiskt klämt igenom lite gammalt igen. Jag läste Jerusalem. Vägen till Jerusalem. Selma. Nu precis. Jag har läst mer. Sen har jag faktiskt haft, det har inte hänt mig innan att jag har börjat läsa böcker men bara nej, det här är inte bra, så jag har slutat. Ja, det gör jag sällan. Ja, nej, men jag kan ju inte, varken bok eller film har jag ju kunnat liksom sluta, även om jag tycker att det är skit. Men de har känt bara, nej det här. Men jag vet inte om jag har läst något bra riktigt på sistone. Det är lite roligt, jag har läst 2 stycken böcker som blev succéfilmer som är såna riktigt gamla från 70 och
början av 90-talet och 70-talet. Hajen och Jurassic Park. Jaha. Det var lite kul läsning. Ja. Jag läste Steinbeck med som människor, det är en kortis. Och sen så läste jag Den gamla havet och jag har läst Flyga drake, Alkemisten. Ja, men du vet de här gamla riktigt bra. Jag köpte Steinbeck just nu. Ja. Första upplagan, originalupplagan på svenska från 1962 eller 63. Charlies resa när han tar sin hund. Och så åker han iväg, John Steinbeck. Han har liksom känt att han tappat kontakten med det amerikanska samhället. Och jag tänkte mig hur det ser ut i det amerikanska samhället idag. Det skulle vara kul att se vad han gjorde för resa och hur det var för 60 år sedan när han liksom drog iväg och kände att vad fasen hände med mitt land. Och så tänker man på idag. Så den har jag köpt faktiskt, originalutgåvan. Jag tänkte så det blir lite kul och läsa och se faktiskt vad det är han skriver och vad han kommer fram till på sin resa. Det Det vi gör nu är att vi fiskar oss fram till våran hotspot som vi har här framme. Och det syns, men mellan... Det är en udde som går ut ända hit. Och ser det som ett litet gatt däremellan. En sund däremellan brukar det... Där har vi fått en 10 gäddor i alla fall, Daniel, va? Det kan det nog vara sammanlagt. Jag brukar kunna stå där och trycka. Det är liksom som en liten vassrugg i mitten där och den är väldigt het då. Men vi måste ju testa hur det är. Där inne har vi vassruggen med som är bra. Ja. Och just det, sen har vi en liten vik innanför här också som kan vara lite kul. 2 stycken, både innan här och efter med 2 fina vikar. Ja. Eller försöka leta upp var de står idag här, vilket djup. Nu har vi fiskat mellan 3 och 5 meter ungefär när vi har tagit oss ut ifrån den här kanalen. Ingenting än. Och har vi fiskat i 20 minuter? 20 minuter. Inte ett pet. Jag kör Söders färg. Vad kan den vara? 3 år, Daniel? Ja, nej, den har funnits längre. Det är ju deras hot pike färg. Söders specialare. Den är bra. Det är en bra färg. Suspending. Det finns i väldigt många olika storlekar. Från 6,5 upp till 15 centimeter. Och med och utan rassel. Och så dina tailar nu då. Det var ju lite spännande faktiskt att de bygger på ett gammalt drag. Det tycker jag är kul. Att de utvecklar ett befintligt. För det är många som har... Kör mycket tailbeten. Hade jag nog ett litet pet, tror jag. Va? Hade nog ett litet pet där. Oj! Spännande. Det. Men ibland när man vevar björkdrag sakta så kan man ju bli lurad i och med att den kan vara så långt ute på kanten och då kan den kännas som att det rycker till. Allt verkar ha klarat vintern med båten här. Det var batteriet bara som behövde laddas upp. Det hade laddat ur av en anledning trots att det var litiumbatteri. Och inte kopplat till någonting. Så jag vet inte vad som hade hänt där riktigt. Sen tycker jag har svårt att få upp den till 100%. Litiumbatteri kan ju vara lite luriga beroende på vilken
heter det BMS, styrning man har till cellerna. De här som jag har då, jag har ett 100 ampere till denna och ett 100 ampere till akter elmotorn. Och båda är liksom svåra att få upp till 100%. De slutar ladda så där första gången var det nog vid 70% så stänger laddaren av. Och då får man liksom dra ur laddaren, starta om laddcykeln några gånger. Och för varje laddcykel så blir det lite bättre. Så nu har jag fått upp de här till 89-90% någonstans tyckte jag det slutade på nu sist. Ja du, det var länge sedan jag var på 100% också. Ja, jag tänkte inte ens på 90 heller. Det spelar ingen roll hur mycket vi laddar oss själva. Vi har inga sådana tjuvknep utan det blir bara lägre och lägre. Mm. Vi är glada om vi kommer upp ur sängen. Vad är det, 10%? Det är 10%, ja. Oj. Då har vi laddat bra under natten. Fast å andra sidan, stå här ute på sjön. Vädret är gott, naturen är vacker, vi fiskar. Då laddar man lite. Ja, det gör man. Det här är underbart. Nu har vi en liten vik där, om du ser vad jag pekar med spöet rakt fram så. Där tänkte jag vi skulle åka in idag. Är du redo för att få några riktigt feta gäddor där inne, Daniel? Ja då. Är du mentalt liksom förberedd? Jag är så förberedd jag kan så bli. Inte... Nej, så inte får några jag lovar dig, någon form av ångest eller besvikelse kommer inte utbredas om vi drar en 5 kilos där inne. Nej. Jag är helt beredd på det. Okej. Ja, skönt. Jaha. Det ser så fint ut. Jag gör det. Jag ska köra min Westin Tail faktiskt och testa den. Black Piken. De är snygga de här nya Daiwa-jiggarna Slim. Men jag tror det är nog bättre gösjigg än gäddjigg. Wow. Svårt, jag känner inte liksom, om du kör Shadtease eller lite av de andra, då känner man liksom vibrationerna och stjärten. Det gör jag inte riktigt med dem. Men den går nog bra ändå. Men jag gillar ju att känna betet. Du vill ha en relation till ditt bete? Jag vill ha en relation till mitt bete, ja. Social som jag är, så någonstans måste jag få utlopp och det är i förhållande till mitt bete. Ja. Där knyter jag kontakten. Jag kommer inte ställa några som helst följdfrågor, märker jag, för jag vill inte veta mer nu. Nej. Det är bra det. Det räcker så, jag tror alla förstår vad jag menar och vet precis den här känslan när du har dina drag som du vet, du kan, du förstår. Du känner precis hur de mår och hur de beter sig. Men du är fortfarande gift? Och... Ja, det tror jag. Eller hoppas jag, det menar jag. Ja, jag är gift. Jag älskar min fru jättemycket. Men jag fiskar inte med henne. Men det är inte du heller. Ja, men det gör jag ibland på sommaren så gillar hon att fiska. Problemet är att hon får alltid mer fisk än vad jag får, så att det är inte så jävla nej, det är inte bra. Det är inte bra alls. Nej, hur fan. Sen är ju hon... kan vara rent skadligt. Ja, men sen är ju hon av... Alltså, det finns ju 2 typer av fiskare. Det finns ju idioterna som oss som håller på att byta drag och som inte kan ligga still på ett ställe. Men hon, du vet, hon vill ut och så vill hon ta ett metspö och så kan hon sitta. Alltså hon behöver inte flytta på sig på 3 timmar. Nej. Och det är ju inte... Det är ju 2 olika typer det är inte kul. av... Nej, men det är 2 olika typer av... förhållningssätt. Ja, man är ute efter 2 helt olika saker. Vi är kanske ute efter för att få flest fiskar. Medan hon är ute efter att få en lugn, skön upplevelse. Vi jagar aktivitet och de jagar friden. Ja, och när de 2 världarna möts
så blir det jobbigt i och med att det är samma sysselsättning. Det kan till och med vara i samma båt. Ja. Då är det begränsat. Liksom. Och då vet jag att om jag hänger med henne så har jag liksom ett visst antal förflyttningar på mig innan hon tycker att nu är det bra. Nu är det bra. Och det måste också gå en viss tid mellan förflyttningarna. Så det gäller liksom att parera där. Ja, jag förstår. Men sen då att hon alltid får fler mer fisk också. Och det är ju det att hon ligger still tills fisken kommer och till slut så kommer ju fiskfan. Ja. Så är det ju. Medan vi hattar ju runt. Vi kan ju ligga 5 meter bakom en fisk nu en hel dag. Mm. Nej, den kan ju följa oss, så den kan följa draget och betet, men sen fiskar vi på ett nytt ställe med ett nytt bete. Ja. Det ger den ju egentligen aldrig chansen. Och... Den kanske behöver 5 kast på samma ställe för att vänja sig liksom. Fast i ärlighetens namn så är mitt sätt att fiska med att byta plats och byta drag ofta. Om man fiskar med folk som inte byter så ofta så brukar det ju faktiskt resultera i mer fisk, så är det ju. Det är det normala. Men sen har ju du dina drag i vattnet mycket längre än många andra. Alltså du fiskar ju hela tiden. Ja. Vi andra dricker ju en kopp kaffe och kan liksom göra annat. Ja, men det kan man ju fan inte göra för man har fått fisk. Nej. Men sen är det också... Jag menar att du har kanske 20% mer vattentid på dina drag än de andra i båten. Ja. Sen blir jag ju trött när jag har fiskat ändå. Man är ju jävligt koncentrerad. Ja. För man vet att när det händer, då händer det på en 10:e sekund och då gäller det att vara där. Är man inte med när det händer, då missar man. Ja. Och det är aldrig kul. Jag liksom slänger i drag här i. För jag har inte fått plats och nu är det bara som ett svart hål som man knappt vågar stoppa ner fingrarna i. Så nu skulle jag vilja hitta vikter till det här exempelvis. Så det vet jag att det finns ju någonstans här i, men att få upp dem där utan att skada sig själv. Det kommer jag ihåg när jag skulle gå upp för källartrappan. Vi skulle ut och fiska en gång och jag trillade och körde handen rätt ner i beteslådan. Det har vi på film. Det har vi på film. Det var inte bra. Då blödde jag på många ställen kan jag säga. Det var inte alls bra. Ja, lite motoroil. Det är nästan lite motoroilväder idag, va? Kände det? Ja, jag tycker också det känns så. Släpp. Det är ganska bra om man tar lite lugnt så här, va? Mm. Ser inte det bra ut? Jo. Den går inte så djupt utan man tar den lite lugnt så här. Nu kör vi lite framåt med så har lite fart. Kul att han vaggar så. Den vaggar jättemycket. Den är het. Häftigt med ett drag som är... Och köra så här grunt, det är ju liksom så här perfekt nu på våren egentligen att köra med det här. Kan ju köra liksom bara någon decimeter under vattnet. Fan också, jag hade intalat mig själv att jag inte skulle köpa några drag i år. Nej, den här måste du nog köpa. Men jag måste köpa den och så måste jag köpa en. Den här är specialfärg, det är Bengtsson har köpt den här. Ja. De har den här Black Piken, det är inte alla som har den färgen just. Jag måste köpa en pigg också då med tail. Ja, de är ju fina. Här inne var det lite mycket vass. Mm. Ja, på sommaren går ju inte fiska här. Det är väl knappt det kanske gör det nu också, jag vet inte. Ja, vi får nog... Får hålla beten upp i ytan. Mm. Pig Shad Nano, 15 centimeter. Många gäddor på sitt samvete. Mm. Aj. Den här är suspending. Jag skulle vilja ha någon sån här sinking med så får ni lite djupare faktiskt, känner jag. Jag måste nog skaffa mig ytterligare en sinking med. Testa på. Det blir dyrt.
Det blir dyrt. Så är det. Jag ihåg i Blekinge när vi varit inne vid Torhamn i de här jättegrunda vikarna där, så här långt in. Ja. Ja, den här, det är kul fiske alltså. Ja. De kommer ju som raketer och smäller på. Det måste ju vara det största vi har gjort den här. Kommer du ihåg den när det slog över allt liksom i den här viken vi brukar vara i? Vad häftigt det var. På kvällen där när man såg, de körde emot betet. Alla högg ju inte, man såg hur de bara gick emot 30-40 gånger på den. Det var... Den halvtimmen vi var inne nästan. Det var helt enormt var det. Helt otroligt. Ja, för jävla kul. Ja. Även om inte alla högg så var det ju många som högg också. Så att, men ser de så här liksom från 10 meter ta fart upp i ytan och bara komma. Och så bara ett stort jävla moln. Och man bara tänker, nu smäller det liksom. Vad fan skit. Nej, det var för grunt och för mycket växtlighet här. Plus att de naturligtvis inte var här än. Man kan tänka mig att det kommer gå in och vara verksamhet här snart. Det måste det ju bli. Snygg där. Ja, det är mycket färg. Bombad med motor, och glitter. Jag har kört ganska stora jörkar uppe i ytan. Jag har kört jiggar från stora till små lite längre ner. Ingenstans har det varit påpetat. Så att, kul man drar sig så ser man plupp så kommer vasstråna upp i ytan efter. Man får vara glad för det lilla. Ja. Där var den. Nej, den släppte. Nej. Fan. Det var den i varje fall. Första katt sätter på pigg. Pig Shad 20 junior. Offset krok. Högg det. Tyvärr är det ju väldigt svårt att få fast dem. När man kör offset. Jag tyckte jag var snabb som attan, men det hjälpte inte. Men den kunde de inte motstå den. Oj, kolla på kroken där. Den var nog på ändå rätt bra. Surt. Det är så här perfekt som man tänker sig utanför viken och stå här ute inför leken och börja ladda upp. Borde det kunna vara fler här då? Vad snarare. Den blir enormt stor med den där tailen. Ja. Kom ihåg du tappade din i Landsjön. Gjorde jag det? Ja, så fick du den av mig för du blir så sur. Förbannad. Jag kände jag kan inte ha det så här i båten. Nej. Jag ska bli förbannad fler gånger, det hör jag då. Jag satt ju en Westin jätte med hemma, kommer du ihåg det? Ja. En av våra första fisketurer upp i trädet där. Ja. Vit, tror jag. Måste ha rostat bort och åkt ner nu, tycker man. Men, ja. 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 Går bra? Nej. Det är inte så jävla smart egentligen. Ha en låda med så jävla mycket grejer med. Det är att be om trassel och jävelskap.
Jag är lite sugen på att komma bort igen då, så åker vi till andra systemet där så att vi egentligen bränner över sjön sen när du har fikat. Ja, nu skulle man haft sen snus det, Johan, vad gott det hade varit. Har du slutat helt? Ja, 1,5 år. 1 oktober 2023 la jag av. Vad händer med världen? Ja du, det... Hundar som slutar snusa. Det trodde jag var det sista som skulle ske innan. Ja, vad är det? Jag fiskar. Johan och jag är på Sandsjön. Nej, men jag har haft ett hugg nu. Jag har haft ett hugg så jag har känt en gädda i år nu i varje fall. Nej, han sitter och fikar. Nej, vi har inte fått någon av oss faktiskt. Så att, nej, men det var ju jätteblåsigt och stormigt igår så att de hade någon riktig fistperiod. Nu är det väldigt stilla och soligt här så att det är inte bra. Ja, eller så är vi kast på fiska, det vet du ju. Ja, ha det fint. Ja, det ska jag göra. Hej, hej. Hälsa från Olof. Han tyckte det var bra att du fikade. Där uppe, ja. Jag hörde att du gjorde några sådana med här. Det har hänt. Jag fick lite skvaller från Olof. Ja. Att det var inte jag hade sån riktig skit och ingenting funkade för mig. Och jag fastnade i trä och det höll på. Så jag blev vansinnig till slut. Jag blev förbannad. Ja. Inte klokt egentligen, men jag var bara så irriterad på allt. Ja, men hörde du vad en jävla chokladkaka kostar nu för tiden? Ja, men du kan ju få köpa 4 för 99 på extrapris. Ja, jag gjorde det. Helt jävla sanslöst. 4 för 25 99 kronor styck. Och det ska vara något jävla erbjudande. Ja, men du vet vad de kostar? Ja, det ligger på 30 spänn. 56 spänn. Kostade en chokladkaka nu. Det är inte rimligt. Men det var ju på någon pressbyrå eller något, va? Men Citygross. Jag måste ha läst fel. Ja, jag måste ha läst fel. Men jag vet att jag fick 57 kronor rabatt på 4 stycken. Ja, det är bara slutet då. Då är det ju 25 delat på 2. Ja. Så 25 plus 30. Ja, men du är uppe någonstans 40 spänn i de här. Det här är viktigt nu när det inte nappar. Ja. Att få i sig lite socker. Lite tröst. Och så byta ställe. Kaffe med. Kaffe, socker och ny förtröstan. Det är lite det fisket går ut på, Daniel. Inte det? Jo, det är livet går ut på. Kaffe, socker. Alltså kaffe och choklad. Det är en väldigt bra kombo. Har ju de här med. Nyåkers. Ta om du vill ha. Jag väntar. Det är gott. Mandelkubb är min svaghet. Det är så jävla gott på sjön. Där man kan få smula och gosa riktigt härligt. Men det är som jag har pratat om innan. Mandelkubb delar mänskligheten i 2 läger. Ja, lite så är det. Det finns inga mellanting. Jag har aldrig hört någon som säger: gillar du mandelkubb? Ja. Utan antingen tycker man att det är skitgott. Eller så tycker man verkligen illa om dem. Ja. För att de är för torra. Men det är just det att de blir så torra så klibbar man ihop dem i en klump i munnen och som i kaffet som löser upp så är det ju så gudomligt gott med
mandelsmaken och sockret som löser sig i munnen. Det är som mäsk nu när vi ändå fiskar, om man ska dra en parallell. Precis. Det är en som hårt kramad mäsk. Ja. Fast det brukar jag inte äta så ofta i och för sig. Nej, det håller lite mandelkubb. Ja, jag tror det. Det är bättre för magen. Ja. Det brukar ju sig inte få här, men man kan ju prova. Det kanske idag de hugger här. Tjenare! Hallå din gamle Hanne. Vad gör du? Jag fick i morse nog en som var 6 kanske. 6? Custom baits är det ju. Ja. Som gör de fina dragen och målar. Visst. Som han fiskar också ibland. Eller hur Micke? Custom baits fiskar ju ibland också. Det är inte bara att göra drag. Det var på din. Ja. Jag har kört in den här, har kört en del idag. Din jigg. Nej, jag var där inne. I den. Där har vi. Ja. Wow. Den var rätt bra. Det var precis innan jag hämtade Marcus. Kul. Ja, det var bra att ta och fixa det innan. Alltså, hade jag varit gädda då hade jag bott där. Ja, visst. Det är ju bara... Kolla, där inne är ju en göl också. Sätt där. Va? Ja, Där inne. de måste ju kunna simma nästan under vassen in dit. Kommer du ihåg när vi hade dem med första gången och åkte ner till Blekinge och vi hade den färgen? Och de Rappalan var det hugg. Ja. Tänk bakom det där med höga vasstrån in i det lugna vattnet där var det måste vara varmt och gott att ligga där. Offra en här. Ja, han borde ju nästan ligga där inne. Fan, när du körde pannan i. När du skulle ha flashen. I spetten där, ja. Ja, för fan. Är inte det preskriberat snart? Jo, nej. Det går ju alltid att ta fram filmmaterialet. Nej, den verkar inte stå precis in till vasskanten i alla fall. Jag vet inte om man skulle byta taktik lite. Huggen vi har fått är ändå fått inne på såna här ytor. Ja, fast vi har bara fiskat såna Vi har här. nästan bara fiskat där, ja. Precis. Men ja. Det där är fan. Det där är kärlek. Alltså tar de inte på den, du vet när det är både blått och motoroil. Lite motoroil i. Och lite orange och lite abborre. Det är allt. Det är allt, ja. Allt och ingenting. Det är som en julbuffé. Fan, måste jag ta kaffe och macka snart. Får bli någon... Vad fan är det för det ifrån att du inte får fika innan? Du är någon ny grej. Nej, det är många år. Vill du ha en? Ja. Jag har haft 2 hugg. Det är ju nästan så det räknas som en gädda, va? Det tycker jag. Jag testar här fram och ser. Ge ett litet tag till annars så kommer jag ta mig lite kaffe och mack. Nej, vet du. Vi smakar en sån här nu. Det är väl ingen idé att åka bort till det andra grundflaksområdet borta vid bron. Stora vägen. Nej, det Har vi inte fått något här så...
Nej. Det är precis samma typ av vatten. Jag har 2 Kanadagäss. Körigt. Vad vi ska göra? Ska vi trolla oss tillbaka eller Hitta lite fisk vore ju kul. lägga oss på den grynnan där han låg? Jag tror ju mer på att testa något annat. Vi har ju den här utav en grynna. Den grynnan, ja. Med abborre som vi... Den kan vi lägga oss och fiska på en stund. Vi kan ju trolla oss dit och så kör vi lite trolling med och testa. Ja, men då kan vi köra elmotorn dit ju. Ja. Tror vi skiter i att trolla upp här. Det är helt jävla plattbotten upp där. Ja. Det händer ingenting. Nu får det fan bli kaffe. Macka. Jaså, du går ifrån dina principer ändå, ja. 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 Jag är i princip fast jag har fått nog. I princip fast till en gräns. Ja. Ja. Det var välbehövligt, säg. Ja. Ja. Fan vad det blåste upp. Eller ja, det har väl blåst hela tiden kanske, men... Nej, inte så som nu. Det är väl att vi har haft lä. Här är ju en fin sträcka med. Nej, det var botten måste det vara. Fan! Men här så fiskar här. Fick lite puls i alla fall. Fan vad gött. Men då Johan, här. Ja, men nu kör jag här i. Men nu får vi lugna oss lite. Nu drar vi en stund. Ät nu din fika och ta det lugnt. Men jag tänkte för dig. Fan, du är som en ADHD-flipperboll nu. Ja. Undrar hur gamla de här tallarna är som står här ute. De här, de kan vara gamla. Ja. Enormt mycket sutare var det ju. Det finns ju lite rudare, men jag har sett en del riktigt stor rudare. Asså? Ja du. Så ja. Nej. Vad gav det? Man kunde stått på kajen i Munksjön och så fått 2 gäddor säkert idag. Bara stått där och kastat. Jag är övertygad om det. Men det hade inte varit lika roligt. Eller lika fint. Jo, det hade varit lika roligt. Det är inte så. Men naturupplevelsen hade ju inte varit så här. Båten har gått bra. Otroligt vackert och fint. Det skulle kunna ha varit hur jävla lyckat som helst det här. Ja, tänk om du hade Sitta och puttra tillbaka. Vi har fått en 2-siffrigt med gäddor, minst 5 barn. Och så har vi suttit här nu och varit så jävla nöjda. Ja. Det har varit något. Så